Jaha Carl, det här är Mars, vår elbil. Du ser lite nervös ut, för där bakom oss har vi faktiskt Norsögat, det berömda, som vi ska igenom nu. Är det för tänkt? Första gången sedan 1978. Ja, det är dags. Ja, vi har kämpat med bromsar, vi har kämpat med bromsljuskontakt, blinkers, alla möjliga olika elfunktioner. Ja. Och till slut kommer vi också ihåg att ta med varningstriangeln. Precis, det var väl det sista ungefär som vi kom på hålla i. Så att jag tycker att vi känner oss ganska redo. Ja, det ska bli väldigt spännande. Men fingers crossed. Ja, verkligen. Ingen jinxning här nu. Så att, men snart får vi veta. Det ska i alla fall bli väldigt spännande att se vad de säger när de får syn på den här bilen. Ja. De bara, ha en till. Fick en likadan i morse här. Ja, gick inte igenom. Tredje den här veckan. Ja, håll tummarna. Hej. Hej, då ska vi kika. Ja. Den här är alltså eldriven, den här bilen. Ja, precis, precis, precis. Så att man... Det brukar ju finnas en switch. Ja, så precis. Man sätter på så, ström. Ja, och sen växeln behöver du inte röra. Utan om du ska backa så tar du där och framåt där. Så är det bara att trycka på den så kallade gaspedalen. Det är precis samma som vi har haft på. Ja, precis. Okay. Det är inte riktigt den, men något liknande. Jaha, vad kul. Ja. Men det är ju ändå inte alltid lika, så att säga. Men nu har jag... För ibland brukar det vara en speciell knapp för ström. Nej, utan nu ska du, om det där lyser grönt där så har du ström. Ja. Och sen så som sagt ligger växeln i, så det behöver du inte liksom bry dig om. Det behöver jag bara gasa. Ja, precis. Ska du orka? Nu sitter chassinumret här på en platta i mitten här. Tack och lov så kan vi ta det på skyltarna. Ja, okej. Okay. Jaha. Den här är så pass gammal. Ja, okej. Okay. Mm-hmm. Vi som letade i en kvart. Ja, minst. Men nu du ska rätta om jag har fel, Thomas, men justeringen på de här är bakom med ramen. Ja, men det är den. Det här är ju som att hålla i ett barn. Och han är som snabb, man vill vara som så stillsam. Ja. Ja, det är av och på. Jo, men det är ju faktiskt känd man, det är av och på. Nu ska vi... Så. Så ska vi se om jag har en broms. Få några bromsar. Lite bromsar har vi i alla fall. Blocker. Tackar. Vi tog en extra till den. Ja, men det måste man ju göra. Så! Ja, godkänt. Och här står det ju då välkommen tillbaka år, månad och dag. Just det är för alltid. Det är för alltid. Toppen, tack så hemskt mycket. Det var den bästa besiktningen jag varit med om. Ja, och det hade faktiskt nästan bästa besiktningen jag själv har varit med om på alla mina år. Det har varit jättetrevligt. Superkul. Jag är så glad att du har kommit hit. Ja, vi också, väldigt glada. Ja, kul. Tack så mycket. Vad roligt. Tack själva. Tack så mycket. Hej då. Hej. Ett så kallat blankt papper. Ja. Det är fantastiskt. Bromsarna var lite ojämna på bak där, men det löste sig. Hon tryckte lite hårdare och så jämnade ut sig. Ja. Ja, det är helt otroligt. Nej, jag är faktiskt lite i chock. Ja, jo, men jag känner också att över förväntan. Ja. Och förbaskat roligt. Ja, väldigt, väldigt roligt. Nu är vi på väg igen.